Nu ansluter vi projektorn med en VGA-kabel till datorn. Det finns också DVI och HDMI, men den här är kanske den mest använda. I projektorn så hittar du samma typ av anslutning och resten behöver du inte bry dig i. Då du startar upp så kommer lampan att ändra färg och blinka grönt. Det är ganska vanligt på alla modeller av projektorer. Då du stänger av händer samma sak och du får inte dra ur stöpsan medan den blinkar. Du kan ändra på storleken på bilden genom att välja Tele Wide. Och bredvid finns det oftast en likadan, men med den ställer du in skärpan på bilden. Om ingen bild kommer eller om det är fel bild, välj Source. Då kommer projektorn att gå igenom vad det finns för apparater anslutna till projektorn och du kan välja bland dem. Om det trots allt inte hittas någonting så måste du se till att datorn ger ifrån sig en bild via kabeln. Här väljer du en bokstavskombination för att komma in på inställningarna. På HP är det Windows och P. Här kan vi välja mellan att ha bild enbart på projektorn eller enbart på laptopen eller att visa exakt samma bild på både laptopen och projektorn och sist en utvidgad desktop. Och det här är väldigt praktiskt om du vill på din laptop ha framme någonting som inte ska synas för eleverna. Det här kan du oftast inte använda dig av med en bordsdator. Då ska vi öppna PowerPoint. PowerPoint kommer själv att upptäcka om det finns två skärmar anslutna. Och då behöver du inte göra några särskilda inställningar. Och här ser vi att PowerPoint har en skild vy för föreläsaren och en skild för publiken. Här kan vi använda oss av en laserpenna och samma prick syns för publiken. Vi kan också använda en penna och en överstrykningstusch. Med förstoringsglaset väljer vi ut en del av bilden. Och då vi klickar på förstoringsglaset igen återgår vi till normalvy. Vill vi direkt hoppa till en annan bild så väljer vi sorteringsmenyn. Annars flyttar vi oss med piltangenterna. Det finns också ett annat sätt och du kan slå in bildnumret direkt på siffertangenterna 7 och enter så kommer du till bild 7. Och här i lilla rutan ser du alltid följande bild så du kan förbereda dig på att få en smidig övergång mellan bilderna. Och vi ser också att animationerna visas enligt det här.